hostile territory. Here, officer. What the fuck? Fråga Mythbusters om det går. What? Oh my god, det här är så bullshit. Det här spelet är det sämsta spelet jag spelat. What? Min borde kunna klättra på dina fucking dig. What? Fan! Men det låter som en fäbbelöjd. Fäbrummet så. Här ja. Så man kommer här, studsa på. Fuck. Ah, bra. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej, min motorcykel. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Oh my god, du skojar med mig. Jag kommer bara glida hela vägen ner här. Jag glider fortfarande. Oh my god. Weehoo. Yes, jag fick resa mig. Oh my god. Yay. Men du skojar med mig. Du dog ens av. Jävla bullshit.